Och i handbollens slutspel kvitterade Lugi kvartsfinalserien mot Sävehof ikväll. Ett starkt målvaktsspel från målvakten Torbjörn Sittrup Bergerud la grunden till skåningarnas seger på bortaplan. Framåt var Zoran Roganovic så var det som imponerade allra mest. Roganovic blev, precis som senast, lagets bästa målskytt med 8 mål. En starkt bidragande orsak till att Lugi vann med 29-26 och har nu utjämnat till 1-1 i matcher i bäst av 5. Det betyder enormt mycket. Alltså jag är så nervös innan matcher. Det är precis som första dagen man började träna handboll. Den gnistan finns fortfarande kvar och jag vill mer än något annat att vi ska gå vidare eller att vi ska komma så långt som möjligt i år.